Hello? I literally didn't recognize you. Why? I don't know. I'm so nervous. My nose will die. Your nerves? Yeah. Why? I had to sit for 30 minutes and wait for them to go through all my stuff. Okay, just breathe. Yeah. Let me just breathe. Martin var så nervös. Alltså jag lovar, jag kommer inte ens ihåg. Gav jag ens honom en puss? I think the package can fit inside of here. No, we've tried. The bicycle can fit inside by itself. Evan, we haven't tried. Hannah, your car is smaller than most cars, and I've tried in every other car. It doesn't fit in like this. Hannah, det är så mycket packning. Evan, if you lay the package here... Jag hade nog inte fattat att det var så där mycket packning jag skulle komma med. Evan äger typ 3 kalsonger och 3 t-shirtar och typ 2 strumpor. Så jag vet inte vad som är i de här grejerna. I'm an adventure sport athlete and adventure sport equipment is extremely expensive. So whenever I travel, I bring everything with me. Oh, your mom's gonna love me when she sees me with all the stuff. She will take back her prayers. So when I arrive here, put your phone away. You can look at that later. I'm so sorry. You're starting early. Everyone is texting and wondering if you got in. Yeah, they can wait. I'm busy talking to you. Okay. Han är ju verkligen speciell. Han kan ha svårt ibland att typ se andra människor och möta andra människor för att han är väldigt inne i sitt eget. Han är ju bara den han är. Och den han är skitkonstig, men skithärlig. I would describe myself as quite an adventurous person. I don't like to sit still for very often. If I'm not working, I'm generally out in the forest on my slackline or climbing, or if it's raining, I'm on the river kayaking. So I like to get out quite a lot. That's kind of my personality. Whenever I'm still for too long, then I start feeling a little bit down. That's not what I like, so yeah. Well, maybe you should have driven. Huh? Maybe you should have driven. Why? Because I get confused now with the opposite side of the road. I've actually been told lately that I drive quite nice. Oh, wait, I'm literally driving on the wrong side of the road. That's what I was... Also... Oh, I'm gonna kill you! Okay, come. Nu känns allt väldigt overkligt fortfarande. Ska jag komma hem från jobbet och så ska typ Ivan vara där hemma och vänta? Vi kanske kommer landa om 2 dagar. Hej, jag har bokat ett rum för idag. Ja, välkomna. Hanne. Senast vi höll om varandra. Då stod jag på en busstation i Kapstaden. Och där fick vi säga hejdå och sen åkte jag in en buss och åkte till flygplatsen och åkte till Stockholm. Jag tror inte så att jag har vågat erkänna för mig själv hur mycket jag har saknat honom och hur mycket jag har velat att han ska vara här. Hej, Micke här. Gillade ni precis vad ni såg? Vill ni se mer? Bra, klicka här.